Abborrfemman presenteras av Baltic Life Jackets. Vi kompromissar aldrig med din personliga säkerhet. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Jävlar vilket gösset hugg du. Satan! Nej, han bommar båten precis. Du har fisk på. Oj, ja. Jag bara släppte den där. Oj, här var abborrejäpp. Jävlar vilket. Mina damer och herrar, varmt välkomna ska ni vara till Abborrfemmans Laget om Norrland. Episod 2 börjar med sporting på topp, följt av sportfiskegiganten. Däremot är det ytterst jämnt, så det gäller att försöka hitta de större individerna för att säkra sin ledning. Något samtliga team kommer att kämpa hårt för idag. Ja, då var det dags igen. Jajamensan. Super tight alltså. Galet tight ska jag Det säga. visste vi att vi skulle vara. Och det är så här, det är extremt svårt att hitta de här stora individerna som vi vet simmar här. Men det är väl det vi måste sikta in oss på att göra idag. En toppfisk betyder så otroligt mycket. Och framförallt har vi samma poäng eller samma centimeter. Så är det ju toppfisken som avgör. Ja, vi måste få en bra toppfisk. Man blir lite nervös när det är så 7 centimeter mellan 1:an och 5:an. Ja, det är ju Det räcker liksom... en 50-fisk så är du Ja, uppe. ja, då är du ju så med i matchen alltså. Och folk kommer ju till byta ut de här fiskarna, även om det ska tilläggas att det är inte lätt. Det har vi ju märkt. Men det är om någon hittar på någon lite större fisk någonstans. Vi kör en liten stund till här ute i sjön och sen kommer vi nog söka oss lite närmare någon kant och fiska lite mer mot lite stenskrabb eller lite sånt där. Smaka på det också. Se om det är någonting. Så nu kör vi röstar. Yeah. Ja, first cast boom. First cast boom. Netrix, sjukt effektivt det här tyvärr. En gangster. Det vill de ha. Det vill de ha. Jag kan visa lite om hur netteknik och netfisket funkar. Du ska jag hoppa tillbaka här. Ja, kör snack du. Ska jag visa lite. För dem som inte vet. Netfiske kommer från USA. Ett fiske där man fiskar med skallar, med platte, så betet står upp. Det finns många olika typer av netjiggar. Det finns platte, det finns runda, det finns kräftor, det finns alla möjliga varianter. Vi här har ju Nasebo-worm för bite och blik. Och sen har vi Netslock här från Esox Gear. Och han har så också en annan variant. Det heter Net Creeper, eller krypet som man ska det på svenska. Det man gör det är att man kastar ut och så ramlar det så stora betet på botten så här. Så med väldigt små rörelser hoppar man hen betet över botten och så har bonden bara suger in dem så där och så krokar man. Det är extremt effektivt och ett fiske som bara växer mer och mer. Man har aldrig trott att det var mest på vinterfisket, men det har visat nu att sommarfisket är exakt lika bra, till och med bättre vissa dagar. Och jag har ju med här på Abborrfemmeren har vi det här Esox Gears varianter. Abborrfemmeren specialfärg, otroligt fina välgjorda jiggar. Och det som är med de här för exempel, de är med kåre, om ni ser, inde i mitten är der en rosa inde i mitten. Og på utsidan er der en transparent med flakes i. De er stekhete. Og jeg har rigget op lidt olika her, som jeg har klaret her. Vi ligger på 8 meter just nu, så jeg søger 10 grammeren
kör man på, det gäller om att köra så lätt det skallar man kan. Men eftersom vi ligger nu och fiskar nu på 8-9 meter så kör jag 10 gram. Ja, välkomna till andra avsnittet i abborrfemman. Det har ju varit lite klent med 40-fiskar så att vi tänkte att vi börjar och tar en 40-fiske. Och om du vänder dig om så ser du hur en 40-fisk ser ut. Va? 39 var han. Jaha, nu ljög jag för publiken. Okej, 39 är helt okej det också. Det är en bra uppgradering för oss. Så nu får han här simma tillbaka och så tar vi nästa. Ja, det är 3 centimeter och de andra har inte fått någonting så gick vi upp på 3:e plats. Ja, men det känns ju väldigt, väldigt skönt att börja episod 2 med en uppgradering på Blade Jig ifrån Bite of Bleak tillsammans med en 8 centimeters Wolf Creek Shad i Dofsingen. Jag var tur att du hade det är för långt. Där kom det. Är den stor? Nej. Nej. Ingen jättestor. Den nappte. Det var ju typiskt. Där. Yes. Bättre. Är den bättre? Ja. Är det hov? Jag vet inte vart hoven är. Känns bättre. Vad fan är hoven? Ja. Släng slidbromsen. För fan, den där är viktig idag. Den är en 40. Yes. Fan vad bra Håkan. Nu tar vi dem. Fy fan, den där var riktigt viktig. Viktig fisk. Den där är 44. Nej, det är det inte. En viktig fisk. Vad snipar han på? Berkeley. Powerblade. Han är 45 va? Nej, det tror inte riktigt. 44 centimeter. Fan vad skönt. Du, vet du. Sån viktig fisk. Den var på den. Bra. Fan vad gött. Det känns, helt plötsligt känns livet lättare Jonas. Ja. Kan vi få ett par upgrades till nu så vore det ju fantastiskt. Fy fasen vad skönt. Betet. Vad bra det här idag. Här bättre. Kanske. Hon måste vara... Hon är bättre. Nej, det var det inte. Kändes tyngre. Men det står mycket fisk under oss. En till? Mm. Samma nu, sak. Kan den här vara bättre? Nej, jag vet inte rackaren. Nej. Nu är alla stöpta i samma form. Bara kolla. Nej, det är ingen fara. 34, 43. Sån här stim brukar väl kunna hålla lite bättre fiskar än 30-40, men jag vet inte. De är inte på hugget abborrarna nu alltså. Har man nästan märkt här, det var den sista timmen. Jag undrar om inte vi ska köra bara alltså det gör ju ingenting. Vi provar där innan någon annan gör det. Var? På andra sidan där. Här är ju ingenting. Det är ju värt ett försök. Ja, vi kan prova. Alltså lägger du en timme där så vet du det. Jag vet inte om vi ska köra en liten repa till här bara så om vi kan hitta det stora stimmet igen. Ja. Är det bättre va? Nej, jag vet inte. Men ni så, först kast bom på näktfisket. Ner på botten. Lyfter lite, studsar lite. Snaskar mörten i nätslag fra Isarkia. Rakt i nyllet. Och så de här fina skallarna är Bite of Bleaks. De gör otroligt fina skallar med BKK-krok. De är sylvassa som rakblad. Får man sådana gangsters. Aj. Och det som är med nätfisk, man behöver inte så extremt långa kast. Ofta så fiskar man lite kortare kast. Nu har vi fisken står 5-6 meter här utanför båten.
Slår du bara ner till dem och så bara knycker lite försiktigt med handledet. Så finns det säkert någon som använder andra tekniker än jag gör, men jag gillar att knycka lite smol. Inte något mycket. Och så blir det sådär, boom. Fisk igen. Nettrick, det är effektivt. Det här var en riktig lille gangster. Men de ska finnas plats i den med. Jag tänkte på de andra där uppe som vi såg när vi körde nu, som var i frivattnet. Vi går upp och letar lite på dem. Ja. Så ska jag byta bete till någonting liknande som går inte bara på Fisk. Igen? Japp. Nej, en abborre. Ja, men det är ju en uppgradering det också. Nej. Ja, men den är över 36. 2 centimeter. Ja. Igen. Jajamän. Det är glödhet nu, Patrik. Bara få upp storleken på den så. Den här vibrerar när jag fortfarande spinner in den, så den är ju inte superstor. Kör ner till botten och sen upp. Nej. Veva direkt. Ja, börjar vi efter typ 4 sekunder. 4 sekunder. Ja, det smäller på vägen ner hela tiden. Jag sa det snask i mitt spö. Arnar du? Ja, fel. Nej! Tappar den. Var bättre då. Tappar en bättre, Jonas. Och då. Det dröjer inte länge förrän vi får en 48. En obotlig... Oj! En obotlig optimisten har snackat. Varför äter de så hårt? Det vet jag inte. Här har vi Näsberg. Vi har tagit den frontkroken på den. Här är sån här liksom riktigt fart i fisket. Och kan det vara bökigt med 2 krokar, mycket enklare med bara en krok, så är det lättare att ta loss fisken. Så det kan ni ta till er som tips. Allvarligt kan man kliva på då. Oj, vad liten då. Ska vi leta istället? Ja, tycker jag. Ta stor motorn, va? Ja. Men. Vi lyckas liksom, nu på den här korta tiden hitta 2 stim. Ena stimmet höll mellan 30 och 35 fiskar. Den här nästa stim lite mindre. Vi måste hitta ett stim som håller rätt size på fisken och försöka fånga tillräckligt många så att vi får den här 40 fisken. Men då måste de kanske ligga på 35-40 obviously. Men så vi försöker nu lokalisera i branterna abborrarna som av rätt storlek. Eller hur, Johan, abborrkungen? Svaret är ja. Helt rätt. Det är din uppgift att hitta dem nu. Tror du fixar det? Jäklar. Var det en abborre så är den riktigt stor. Tror dock att det är en gädda, men... Nej, inte en abborre det där. Det är inte det? Nej. Nej, okej. Det är inte en abborre det där. Drillas du? Ja. Bettar du? Nej. Kan jag ändå enormt tappat det lite? Just in case. Han har ju någonting i munnen där, kolla. En löja. Ja. För kan jag dra ut löjan och räkna den där framme? Nej. Nej. Hur lång tid tror du det tar innan folk börjar röra på sig i lätt panik? När såg du den första båten? Jag tror inte någon, det känns som någon har någon sådär panik liksom. Alla ligger ju ändå rätt jämnt så alla känner väl att de är på banan. Han känns ändå som har är ju, du har ju fått någon av runt 35. Ja. Ingen jättjävel du för helvete. Du är fan jättekung. Är det en abborre? Jag tror det är en bra borre. Nej, det känns gäddigt nu. Nej, det är gäddigt. Det är gädda. Du är fan helt otrolig med din jävla. Fan! Hur mycket, den där är också fin. Ja. Det är ju ingen meter, men den är fin. En gädda till! Inte riktigt lika stor, men den är fin. Jävligt väl stenhårda och ja, de mår bra tror jag. Det här kalla vattnet.
blir det alldeles där. Det finns väl ingen mat i den här sjön? Nej, det finns ingen mat till den. Och... Hej då. Tar de här dieta små abborre? Ja, de snaskar i sig. Ja, fan, det har nappat på allt idag. Om du kan kroka den så nappar du ännu bättre. Jajamän. Man var lite seg. En bättre fisk. Igen. Ja. Han simmar rätt in i havet. Gott jobbat Patrik! Den där är en stationär. Vad gött! Det där är en stationär. En till lite bättre fisk på... Ja, den här tog försiktigt dock. Det tog flera gånger att vara på så gjorde ett vevstopp. Då sög den in där. Vi ser. Precis som första fisken efter rapporten så hugger den 41 på blade jig. Helt fantastiskt och så sjukt kul att de står här. Vi stannade kvar här för att vi tror på det. Så det är bara hoppas det finns fler här nu. Snyggt jobbat böjda spön, en viktig fisk bland detta mängdfiske där varje större fisk gör stor skillnad. Det är bara till att hoppas att det fortsätter leverera och att ni lyckats knäcka koden. Fast han är inte jättestor, skit i hoven. Jag vet inte vad det är för något, han kommer upp i ytan. Ja, den där ska mätas. Den där ska mätas. Eber 5. Där är han emot. Och värsta jävla gädd. Han är 37 va? 37. En uppgradering. Här kommer en efterlängtad uppgradering igen. 37 centimeter. Förbättrar oss 1 centimeter. Nu tar vi och stoppar ner den här lilla gynnaren i havet. Men någonstans som ska klumpa upp sig så är det i den här lilla hörnan där, ser du det? Ja. Som blir. Där känns det som att där skulle kunna ställas någonting. Det blir som en strut där liksom. Där vet vi att det är bra liksom. Så är det. Ja, vi gör så här Johan. Vi tar sundet. Tar av det, så tar vi djuphålan, så går vi ner till gräset. Så får vi nästan studsa mellan gräset och djuphålan. Yes. Och hoppas på att de kliver igång där, att vi träffar rätt liksom. Ja. Ja du, här skopas det borre i gigantenbåten. Fortfarande, men inga uppgraderingar. Det är, vi kan inte säga att det är segt, men det är liksom abborrarna ser likadana ut. Jag fick en 36 fick jag. En sur centimeter från en uppgradering. Jag undrar om det är någon annan som har lite så snaskigt fiske. Jag tror det är skitsvårt att hitta så stor, alltså en grupp med större fiskar. Du som är alltså allmänt negad, har jag rätt eller fel? Du har fel. Nej, så är det ju. Alltså det är klart, du ska ju ha flyt och träffa på de här och det är ju... Holy macaronis. Det känns ju som det går flera hundra sådana 35 liksom på en 40 nästan. Ja. Abborrar i mängder i all ära, men när det gäller längdtävling kan det vara svårt att sortera ut de större individerna och det behöver inte alltid vara rätt taktik att hålla sig kvar i vissa stim. Vi ligger kvar på samma ställe som vi började i gränslandet. Ska vi se. Nej, det är en 35 som de flesta vi har fått är. Men fisket fortsätter att vara bra. Vi vill inte hitta något större. Vi jobbar på. Hej då! Nej, men som tabelläget ser ut nu så det skiljer inte många centimeter mellan att komma sist och kanske vinna den här dagen och få 5 poäng. 2 bra abborrar, sen har man vänt på det. Så att vi sitter inte säkert på något sätt här. Så att det gäller att uppgradera helst alla fiskar. Så att det är press nu. Men det gillar vi. Fan! Easy rider. Nämen.
Den var längre än. Den kan vara det, va? Ja. Den är 37 redan. Gick med ändå. Ja, bra. Krupet i snaskarmörten. Litet och nätt. Creeper. Nedriggad i snaskarmörten. Oh. Vad fan, de går och äter där uppe. Ja. Oj, vilket hugg. Oj. Ja, vad roligt. Våran kameraman håller på att tvinga oss att sätta på konstiga grejer på spöna. Så man kan inte... Det sabbar balansen fullständigt. Oj, nu har jag fisk. Nej. Medan Jonas drillar tar vi en snabb kik på scoreboarden som visar att Team Utlev leder med böjda spön tätt inpå och resten av teamen inte långt ifrån alls. Nu kör vi lite fulspel. Nu har Sporting lämnat sin spot. Där jag misstänker att de drog en fin fisk. En fin liten djupkant där. Har de lämnat den så kanske vi går in och kanske tar den. Vi får se. Annars tar vi våran gräskant. Vi hade 37an. Ja, vi får se. Jag tror att de har fiskat på vårat gräs. Jag tror att de flyttade sig från det gräset, tror jag. De kan inte flytta sig i den farten. De var ju där inne. Meter. Ja. De var ju där inne. Jo, 100. Där är gräset. Jag tror jag och Johan ska ha ett bett här. Så ska vi kolla på andra avsnittet. Ja. Ja. Vad ska vi betta om då? 100 spänn. Du kallar mig 100 spänn, absolut. Det tar vi. Och att du kallar mig för du kung i ett helt år. Kung Björne. Då blir det tvärsom. Ja, det är lugnt. Jag vinner ju. Så kör så. Det är lugnt. Det gör så. Det är taget. Taget? Ja, taget då. Det är bra. Då kör vi. Vi kan lika gärna börja kalla mig kung Björne på en gång. Vi kan fråga han ikväll. Får göra det. Det kommer bli jobbigt för dig, kan jag säga. Nu har jag ju snaskat något vansinnigt med abborre så min tafs och lås har faktiskt börjat ge upp. Så jag tänkte visa er hur jag gör när jag fiskar abborre. Jag kör ju alltid fluorokarbon. Jag är ju mycket förtjust i SPS, alltså darts. Han var hål. Fluorokarbon. Den är japansk och riktigt stark. Och tunn och fin alltså. Jag föredrar 0,29 i de här vattnen där det kanske inte krullar med gädda. Alltså. Men fiskarna i vatten där det är mycket mer gädda så kanske man går upp lite grann i size. Eller får köra en lite tunnare ståltafs. Men jag skarvar ihop på de här med en grinnerknut. Går att hitta på internet om man är lite osäker. Men den är väldigt bra att skarva ihop på. Blötar lite. Vänder på smeten. Och gör likadant med flätlinan då. Och vill man inte köra detta här och är lite osäker på knutar och sådär, så ett tips är ju att köpa ett riktigt litet lekande. Darts har ju storlekar ända ner till storlek 14 som är extremt små och fina. Blötar lite. Klipper vi av det. Och i änden då kör vi väldigt mycket jigg. Så en sån här liten hake från darts är suveräna. Det är väldigt lätt att sätta på jiggar. Ska du köra spinnar så måste du ha ett litet lekande på, annars tvinnar hela din lina. En vanlig fiskeknut här nere, valfri sort. Blöta alltid din knut innan du drar åt den med lite saliv så den inte bränner. Klick, spara en liten bit där och på med en jigg. Sen är du kraftigt med och just den jiggen här, den är ju stekhit. Pigstar i färgen snaskamörten. Den kommer inte kunna landa förrän det är klart liksom. Så jag ska visa här hela setupen. En fluorokarbon-tafs, drygt en halv meter
skarvad eller så kör du ett lekande. Längst ner en hake och då din jigg. Och detta har fungerat till allt utom spinnare. Och då måste du ha med ett litet lekande. Tips från coachen. Man kan aldrig få för mycket tips, så vi fortsätter med att se vad dansken har att ge oss. Jag har bytt nu till den nya Holochat-tis. Det är alltså en ihålig jigg som är gjort, man kan fiska på Texas, Carolina är uppsättrik, men också på vanlig jiggskalle. Det som är helt cool med den, det är att jiggen kollapsar när fisken tar den, så den försvinner och blir liksom ingenting av den, fast den har en stor fet profil. Superfint bete som är en nyhet här för den här säsongen, och den här färgen är ju snaskamötten, designad av Robin Ullen på Ulmlös. Otroligt fin. Nu ska vi se om jag vill ha lite arbete på den här. Då kör vi. De ville ha Holochat-tis. Det vill de ha. Det ville de ha. Men det här var en gangster tyvärr. Vi går ju fram och tillbaka här längs kanten, och det är så fort vi kommer in i pottarna här, då får vi liksom fisk direkt. Men det är en stund, sen slutar de att nappa precis. Ja, precis. Och det känns som man får lirka upp dem lite grann nu. Oj, det är en gammal krigare. Det där är uppgradering det. Jo. 37. Centimeter för en centimeter uppgraderar vi dem nu. Ja, vi har i alla fall uppe 10 centimeter på eftermiddagen. Vad helt. Nu stånkar det alltså. Nu går han bara tuggar där nere. Är den där stor? Nej. Fast han var lång. Det är ju fina abborrar med. Oj. Oj. Han är nästan 39, Jonas. Bra. Han är 39 centimeter. Kan du mäta den centimeter. här med? Nej. Nej. 39 centimeter. Kolla vad ful han var. Ja, han ser ut som en... Så han har tränat för mycket, tror jag. En långdistanslöpare är det. Fast man kan bli så bra för en 39. Men det är en upgrade. Och nu är våran sämsta, vad då, Jonas? 38, va? Att vara medlem i Sportfiskarna är en självklarhet för alla oss som fiskar och njuter av våra vatten och vår natur. Bli medlem du också och stöd Sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Det måste bli en kant åt, det blir världens kant där och där. Jo. Liten. Hyfsad. Det är bra. Det är riktigt bra. Nej, gränsfall. 36. 36? Ja. Uppgradering med 1 centimeter, va? Ja, det är alltid något. Jag hade hoppats på att vara 37. Ja, verkligen. När fisken hjälper sig, är det 1 centimeter? 1 centimeter, ja. Ja. Det hjälper inte oss framåt, Nej. men det kan ju hjälpa oss för dem bakåt. Precis. Ja, vi har ju flyttat oss här nu till ett... Tänkte fiska lite närmare land och prova lite grann. Och ser du, jag hade ett stim efter. Helt jävla stim efter. Och visst var här abborre. Men vi söker ju efter större fisk och dessa här. Men de är ju så gröna och fina som vi ville att de skulle vara. Vilket hund! Nej, klev av. Nej, där kommer han ner. Litet lätt spinstopp, snask.
Kolla, de kommer efter. Kolla, jag har flera stycken. Ser du? Ja. Kolla, ser du inte? Jag ser, Ja. mannen. De är fan med samma storlek alltså. Nu är det en miljon fisk 400 på, det är bakom båten. Ska du ha lite? Nej. Du, ytjakt där, ytjakt. Ytjakt. Ja. Jävlar vad de jagar. Vi var hemma i mellanvatten, men det är gangsters, det är det där problemet. Det bygger det vara. Den som är uppe på toppen, det är alltid gangsters. Ja, vi gör en ny förflyttning. Vi är för mycket småfisk här. Vi måste försöka hitta något lite bättre fisk. Så ny förflyttning. Ja. Full pedal. Den här fiskar jag, lägger den på botten och så gör jag små ryck framåt hela tiden så den blir tutut, tutut, tutut. Tutut. Nej, men den vickar upp och ner. Det här är en del utav Bite of Bleaks Nedheads sortiment. Nedhead är ju ett huvud som får betet att stå upp ifrån botten. Och varför de ser ganska likadana, men det här är färg och det här är storlek på krok. Jag har kört de här väldigt mycket på krypet nu och det har fungerat alldeles förträffligt. När det kommer ner på botten så blir det att det står upp så. Nedhead är hemskt roligt. Det är ett långsamt fiske men väldigt effektivt. Multirullar kontra haspelrullar är ju... Jag är en haspelfanatiker, men ska man snacka om linkontroll och du har kontroll i ditt fiske så är multirull helt oslagbart faktiskt. Man får en annan linkontroll, så är det bara. Att ha båda i arsenalen är ju ingen dum idé. Och samtidigt om man har fisk under båten så är en multirulle, man får mer kontroll när man ska släppa då och liksom hålla upp. Man håller upp så här, sen går det jättesnabbt. Än att du ska lyfta en bygel över då. Så nej, jag rekommenderar att ni... Oj, Nu är det stånk här. ja, det hugger. Det hugger hela tiden. Det här är ett galet roligt fiske, men nu börjar det bli tröttsamt att dra de här små abborrarna. De är väl inte så små? Nej, de är inte så små. Det här är jättefina abborrar. Men ska inte racka ner? Här är det väl bättre grejer. Ja. Det ser pajkigt ut. Nej, det ser bra ut. Eller? Här. Ja. Men. Ja, där. Ja. Där satt han. Lilla Ned. Tack så mycket. En som skrev slagg. Fick man se en av dem vi ska ha idag. Men varför är de så sega för? Hov? Nej, ingen hov. Slagg från SXG med en liten näddskalle. Ska vi se om den här lilla donnan, kan det vara 40? Det är gränsfall alltså. Det här är fan 41. 41. 41. Kungligt, Björn. Fan vad kul att du levererar. 41 centimeter. Det här är en av dem vi behöver. Nu är det bara byta 3 till sådana här. Så då är vi riktigt bra alltså, med i matchen. Så har vi fått första över 40 centimeter. Fan vad härligt. Kan detta vara starten på Jiggars framgångsvåg? Finns det flera abborrar i den storleken på deras spot så kan det mycket väl vara så. Har du fisk? Man får locka fram det ordet alltså. Det är helt sinnessjukt alltså. Sån lögndetester test. Heter du Johan Tillander? Nej. Röstar? Nej. Vad fan heter du? Nej. Bor du här? Nej. Det verkar de stå i. Nej. Står i ett fisk på högersidan. Nej. Men ska vi inte köra ut? Detta är vi knappt lågt. Nej, det känns ju inte riktigt så. Sen vet man ju inte heller liksom.
Men det känns väl inte riktigt så. Vi har helt galet fisket. Alltså det smäller i varje kast. Tyvärr är det gangsterligaen det här. Det är gangstertown och inte tanktown. Det är den ene 25-30 cm efter den anden. Vi behöver liksom inte fler sådana. Vi har redan fått 100-150 sådana idag. Jag hinner igen ner till botten i stimmet innan den sidder där uppe. Vi står för botten och 6 meter upp på botten, men det är bara små. Det är bara att åka vidare. Vi måste hitta större fisk. Vi måste uppgradera 2-3 fiskar, och annars så... vi ligger ju bra till, men de får ju bara 5 cm, så det är bara ut och köra. Vad gör vi, Patrik? Det är 2 timmar kvar. Ja, det är frågan ifall vi ska ut och prova det där igen och se om det kommer någon större fisk. Eller ifall vi står kvar och nöter. Kommer de större in hit? Ja. Framåt eftermiddag. Ja. Ja, jag tycker ändå vi är kvar här. Då är vi kvar här. Tycker jag. Ja, det räcker bara 3,50 nappar så är det klart sen. Ja. Visst är det då. Vi har ett alternativ om vi lägger på ett kol, och det är att åka ner och ta den sista timmen där nere. Och är det någon som ligger där så har vi det hålet utanför. Ja, ska vi göra det? Ja, det gör vi. Eller? Ja. Ja, vi har tagit beslut på att byta den sista timmen här, eller till ett ny plats. Så vi ska förflytta oss mer än 20 meter den här gången. Får vi se ifall det händer något. Nu händer det grejer hos flera av teamen. Ett beslut måste tas. Stannar man kvar och nöter eller chansar på en ny spot? Ja, det är nu det gäller. Vi åker runt och letar nya fläckar att fiska på. Vi vet ju vart det finns mängder med abborre, men vi får inga stora där, det går inte. Håkan fick en 44 på ett annat ställe som skiljer sig lite från där mängden abborre är. Så vi tänker vi åker och kollar lite kanter och sådär och ser om vi kan hitta något vettigt att fiska på. Vi måste ha fler stora. Vi tror inte att det räcker till vinst, det resultatet vi har nu. Det går icke som dansken hade sagt. Abborrarna som bor inne i gräset, de äter nog inte samma som här ute. Nej. Ännu mera. Ja. Är den bra? Ja, det här. Jag vet inte, men den kan vara bra. Eller? Ja, den är bra. Eller? Nej. Nej, okej. Det är bara att släpa den här efter botten alltså. De är som galna i det här just nu. Bara ta den, kasta ut, låt den sjunka till botten. Och sen så släpar den bara efter botten. De är lite sega och jag vet inte, de går väl efter botten och suger i sig nu och är inte riktigt aktiva på wobblers och chatterbaits och jigg och så vidare. Grymt. Vad blir det? 4:e fisken på 4 kast. Jag har inte ett hugg på den. Nej, jag tänkte säga 4:e fisken på 3 kast. Jag menar ju 4 kast 3 fisk. Ja men du, jag kan ju ställa mig och hova då. Nej, nu ska vi göra så här. Man känner att de är där, pillar lite grann. Björn, ser du vad jag gör? Alltså jag kan inte fiska de här. Det är Björns favoritbete just nu. Ja, det är ju lite halvdystert i båten. Det är så himla svårt att uppgradera sig. Vi sliter upp abborre. Alltså sliter upp. Men de är inte stora nog. Jag är lite osäker om de andra också har... Jag kan aldrig tänka mig att det är någon som bara sitter och skopar en massa 40 år. Det har så kommit upp någon så vi ligger absolut inte 2 längre. Men jag tror så illa är det nog inte som man kanske vill tro. Men vi letar ju febrilt efter en uppgradering. Nu har vi ju fiskat rätt så grunt här med lite vibrationsbeten. Inne bland lite gräs och sånt där. Men de är inte stora nog. Så det kommer väl sluta med att vi får ut i sjön, lägga oss, fiska de här betesfisktimmen framåt kvällningen här.
Så håll tummarna för oss där hemma. Jag måste in på det, jag måste i land. Tyvärr. Nu? Ja, om 2 minuter. Det är tradition. Jag har ingen val tyvärr. Du får se in med det, jag har ingen val. Jag tror vi hittar uppgradering här nu. Titta! Vad gött! Ska vi mäta den här? ...41 centimeter. Tog precis vid land. Dansken var tvungen att ta ett stopp här in till land. Obligatoriskt varje gång. Hugg på en Nasibo Worm. Nedriggade i. Jag bytte till 5 gram och då small det direkt. Ska vi simma tillbaka här. Ibland har nöden ingen lag och lite skitfiske har väl aldrig skadat. På vår scoreboard är det otroligt tajt med Team Upplev i ledning och Sporting Hack i häl efter deras senaste skitfisk. Resten av teamen är bara centimetrar bakom, vilket bådar för spänning in i sista kastet. Stor fin lia hem. 5 grams netskalle med en ny netcreeper fra Jesuskia. Det här färger snaskarkexet funkar. Vi får vara tysta, böjdespön ligger på andra sidan. Vi får inte se, vi får fisk här. Jag får gå retur. Hej då. Ja, vi har flyttat oss till ett nytt ställe. Det tog 10 minuter. Och vi hoppas på att uppgradera med några större här. Vad kör du med? Vad kör du med? Rip the Lucy. Ja. Vi har sällskap av en dansk ser där borta. Så att det här är ett av de ställena vi har fått tips om. Så att, ja. Vill ni att vi ska åka så åker vi. Kastlängd med hus emellan. Vi hade ett litet honeyhole här. Litet spot nära land som jag har fiskat för. Så jag vet här bygger man kan få en enkel eller 2. Har vi lyckats att få en 41 här. Idag är det ju en major uppgradering med de fiskar vi har. Så nu har vi fått den och nu ger vi oss upp nordpå. Helt upp nord till mynningen. Och försöker om vi kan lura upp en enkel eller 2 inden slutsekunderna. Ska ge den chans. Jag vinkar för altid böjdespön som ligger där borta. Så får vi se om det blir. Vi gör så gott vi kan. Man kan inte göra mer. Vi är skittaggade och nu fick den här fixen var galet viktigt för oss. Så nu är vi... Jag känner liksom, vi har faktiskt chansen för att göra någonting. Mentalt var den där sjukt viktig. Ja, det var helt galet viktigt. Ja, Håkan, nu är det en halvtimme kvar. Yes, en halvtimme kvar. Goda råd är dyra. Vi ska få någon mer uppgradering. Det känns, man blir alltid så desperat i de sista tiden. Ja. Från början känns det som att man har segern i någon räckhåll. Nej, det har jag inte känt från början. Oj, nu har jag en. Hade du? Ja, en liten pangare. Du vann den nu. De tyckte inte det var roligt längre. They didn't like to be riding on the... Nu va? Ja. Vad i helvete är det här? Gädda. Nej. Jo. Nej, jag vet inte fan vad det är. Felkrokat. Eller en kvist eller något. Är det en fisk? Ja, det är en fisk. Men ta det lugnt då. Ja, det är en gäddjävel. En jättegädda. Det här är en jättestor fisk alltså. Det här är en riktig... Vilken typ. Det är en riktig fisk. Vad hände? Vad fan hände? Han tog... Det var ju därför de där jädra abborrarna försvann från skärmen. Ja, okej. Du, det här är... Kolla, jag kan inte göra ett jävla dugg. Nej.
Du kan ju roa dig med det. Försöker jag få... Vad ska han på det? Ja, men kolla. Vad har han ätit på nu för något? En liten stubbe. Oj. Nej, den här, jag har inte en chans med den här. Nej, det är som det är med det. Vad är det för skit? Är det en öring eller? Nej, han gör ingenting. Det här är ingen gädda. Jo. Han gör inga huvudskakningar. Ja, men jag såg tuben alltså. Det var... Han måste ju få upp. Handlandar du eller? Jag? Om det går. Nej, vi har ju hov. Lycka till med det. Med den här i den där lilla. Jag trodde jag satt i botten med den här jäkeln. Ja, bara han kom tillbaks. Ja, men du han... Fridstörare hade fått ont i läppen. Nej, det här kan inte vara en gädda. Jo, säger jag. Det är en gädda. Har jag fastnat i din lina nu? Ja, men vad är det som händer nu? Vilket håll är det? Så. Den här är ju hur stor som helst, för fan. Nej, den är skaplig tror jag. Du kan ju ha krokat den i fenan med, då blir det sådär då. Nej, men jag trodde jag satt i botten. Jag skulle precis börja rycka mig loss liksom. Sen vad fan det rör på sig. Ja, det här håller på en stund så vi tar och kikar in hos teamjiggar.nu så länge. Han är där nu. Ja. Han är där. Ja, nitan då? Ja, vänta. Där är han. Ja. Liten. Jag vet inte. Kom igen. Så det är häftigt. Vad känns det? Knappast en uppgradering. Nej, det är inte. Nu är det uppgradering. Är det? Ja, det är det. Här är det bra. Det här är riktigt bra. Kom igen. Vänta. Han kommer nu. Yes! Så jävla bra. Men han är inte så lång. Han var inte så lång. Nej. Men stark var han. Ja, så jävla stark. Den lille. Jävla king. Ska vi se. 5, 6, 7, 8. 38. 38. Det är ju så jäkla fin in i gräs alltså. Mot de här sunkaborrarna som står där ute. Hörru, nu vet du vad vi ska göra idag. Resten av tiden. Ja. Va? Ja. Ja, där. Har du skrivit upp din eller? Ja. Ja, bra. Nu hovar de jävlarna där nere. Det är ju satan alltså. De har nog hittat ett litet trevligt ställe där. Det ser rätt fint ut det lilla växtfältet. Nej, vi får köra vidare i den och försöka hitta något. Alltså något riktigt. Va? Ja. Skulle lägga kvar och slädigt i dem. Ja, han har med facit i hand, men vi kan ju inte klaga för vi har fått abborre. Men ja, det känns lite bittert faktiskt. Vi har slitit upp ett par 100 abborrar och inte lyckats höja oss en ynka centimeter på en hel eftermiddag. Men sen ska det ju tilläggas att vi har ju försökt. Just nu är vi ju på ett ställe som vi absolut aldrig har varit på. Det blir lite en chansning. Gräset kanske är grönare på andra sidan, det är ingen som vet. Alltså ingen höjning. Jag tror han hade med sig ett gäng där. Vad är den minsta? 36. 37. Ah, den är för liten, men det kan jag kolla ändå. Jag vet inte, det kan också vara en gädda. Jag tror det är en gädda. Det är nog en gädda. Jag tror det är en gädda. Jag tycker det ser ut som en gädda där ute. Ja, det är en gädda tyvärr. Jag tror den. Fan också. Synd. Nej. Synd. Det var till puls. Oj, det här var inget bra. Den var lång, men den var inte tillräckligt lång. Den var din också där. Ja.
Vi bara hoppas att det står någon lite större i det här de sista 10 minuterna eller 5 minuterna eller vad det är. Mina tankar är otroligt spännande att se för de andra hur mycket de har lyckats uppgradera sig. Det är det som är min spänning. Ja, förmiddagen var ju seg. Eller seg och seg. De stora fiskarna saknades. Ja, de stora nappar gjorde det. Det är inga problem. Nej, vi har uppgraderat oss ganska bra i alla fall. Så att ifall ingen har fått någon uppgradering då ligger vi bra. Men då ligger vi bra. Tror vi på det själva? Nej. Jag tror typ alla har uppgraderat här under eftermiddagen. Ja just det, kommer ni ihåg den gången Milton fick på en stor gädda? Alltså han är så jävla rossig. Nu får du fan skärpa dig, nu tar jag i lite mer. Ja, men han är så tung, det går liksom inte. Nu har du drillat den så länge kan du lika med drilla den ett tag till. För det är ju dumt att... Om det nu skulle vara en jättestor gädda. Kanske PB Jonas, på mask. Eller på stubbe. Nej det här, det här är det sjukaste. Jag känner hur tung han är. Ja. Men det har inte kommit upp bubblor än. Då brukar det vara 118 cm minst. Kolla, jag håller emot spolen till och med. Det går... nu har han fått nog. Nu ska han verkligen. Hej då. Nu ska han dra. Vad är det? Har han blivit tagen av en ännu större? Men han kommer ju inte upp. Men skit i det nu. Var det lugnt nu bara. Han är jättestor. Han är så jävla rossig. Nu har inte sett han än va? Nej, han vill ju inte visa sig. Nu kommer han snart. Nu, där. Jo då, han är... Och han är ross. Han är bra. Usch vad äcklig. En meters. Där får det han landa själv. Ja, jag tänker inte utsätta mina stackars kolla fingrar. stubben, han sitter där i mungiparna. Ja. Jag vill mäta. Men jag vill veta. Mäta den där. Vi ska ju försöka få 40 cm abborre. Inte dra sådana där jädra tuber. Jaha, välkommen till gäddfemman. 109 cm. Ja. Tio minuter, då måste vi hitta nya abborre för här försvann de, konstigt nog. Om ni vill fiska stor gädda så kan ni köra med såna här. Nej, det är en slagg. Ja, helt galet. Slagg. Jag ska prova ett kast hit på den där. Ja. Det är en jävligt stor abborre kan jag säga. Den här är den där som vi hade fått. Helvete. Nej, det är det inte, men jag... Fy fan. Så ja! Den är fin. Jävla kung det! Du, i det här vattnet så är det där en stor abborre kan jag säga. Alltså, så sjukt. Smacka på och så bara jag lämnar han på botten en stund. Ja, då var han där. Det var det. Fan. Den är fin. Den här är fin. Ja. 42. Nej. 43 är den alla dagar i veckan. Lugn. Ja, 43. 43. Ja. Den känns bättre. Mycket bättre. Om den inte är felkrokad. Låt den vara bättre. Du ser helt annan språk. Det var en gädda. Det var en gädda. Jävlar! Fan också. Det var ju spänning! Det var en gädda. Fan helt... Den kändes faktiskt pörtkäs. Ja men jag tyckte knycken. Ja. Det kan ju vara att den har blivit lite sleden tafs. Nej, jag tror inte det. Och du byter ju för inte så länge. Ja, det var inte så länge sedan. Ja, det var nog min gädda.
fisk hela vägen upp till 3 meter nu. Kom ska ni få se. Abborrjakt hela vägen. På botten och hela vägen upp där. Man kan säga, nu står vi still med den här sidescannen, men hela detta är abborrar. De är helt skärvilda alltså. As you can see. Men vad hjälper det? Vi kan fånga 1 miljard abborrar. Men det är ju inga stora. Han klev av. Ja då Röstan, hur som mer var denna dagen? En lyckad förmiddag och en platt fall på eftermiddagen. Ja, alltså det var ju... Sen är det ju svårt att uppgradera här. Det är det ju. Det gäller att träffa precis rätt fisk. Ja. Vi har ju fått vansinniga mängder med fisk, men inga större än de vi fick i förmiddags. Nej. Jag tror faktiskt inte vi har glidit hela vägen ner på sista plats. Jag tror näst sist. Ja. Men näst sist, och sen tror jag Jiggar som ligger där borta har faktiskt knipit första platsen. Sista kastet, episod 2. Då kör vi. Nu kör vi. Nu tar vi en. Det är så viktigt. Kom igen nu. Det var det sista kast. Nej, inte mitt. Mitt ligger på den spetsen där. Och... Ja. Ja, lite. Men ändå fisk. Skönt att få avsluta med en liten toddler. En liten toddler. Ja, det var öppet, allt kunde hända. Ja. Och där får vi snart se vad som har hänt. Ja. Och var vi uppdaterat 10 centimeter. Det bästa är att det här sista kastet blir så långt. Alltså det tar så lång tid när man kör med Ned. Det tar flera minuter. Nu är jag snart inne här. Snart är jag inne. Det blir en lång sekvens det här. Jaha, vi tar den lilla dropshot-sänket. Tack för idag. Nu har jag fisk. Ja. Nej, jag hade fisk på sista kastet. Du hade fisk på sista kastet. Ja, den nappar hela tiden. Det är full fart för dig. Hela alla tiden. andra har dålig fisk. Snart då inne har här. Jonas kanonfisk. Och jag måste dra ett varv runt båten också. Ja. Nej, nu är jag inne. Så, ja. Tack för oss! Tack för oss! Tack för att ni har kikat. Imorgon, vet du vad som händer då? Nej. Då ska vi fiska igen. Det är jättekul att fiska. Är det sant? Ja, men nu ska vi in och kolla hur det har gått för oss. Ja, visst. Det får vi se. Vad vi har halat. Ja. Bra fisk. Ja. Om inte en jävla förstås. Men blev ju väldigt jäddigt. Ja, det måste vara en jädda. Det är en jädda. Avslutar vi med en gädda, det känns ju sådär. Nej men. Jag fick ingen gädda höll jag på att säga, det fick jag ju. Men. Sista kastet, en gädda alltså. Okej. Så vi åker in till hamnen och kurerar och inväntar resultatet. Får vi se det gott då? Jajamän. Hoppas. En spännande avslutning på episod 2. Har man lyckats under dag 1 eller kommer man få kämpa under dag 2 för att säkra sin topplacering? Det här är tankar våra eminenta butiker får klura på när samtliga team nu är på väg till rampen för att få reda på resultatet. Det snaskade jättedant där ute på frivattnet när de jagade. Tyckte du? Vi fick knappt en fisk. Det var faktiskt jävligt tråkigt. Alltså. Fick ju mycket som helst. Har du fått meddelande? Nu kollar vi rapporten ska vi se. Ja, du kan kolla. Jag fick aldrig det. Lagjägare 43-41. Dag 1 avslutas med teamjiggar.nu som segrare på 198 cm och får därmed dagens 5-poängare. En drömstart på årets abborrfemman. 4 poäng går till Team Upplev på 196. 2 cm bakom ligger Sporting som fiskat hem 3-poängaren. Följt av Böjda spön på 2 och Sportfiskegiganten 1 poäng. Team Upplev fick dagens längsta abborre på 44 cm och håller för tillfället i Big 3 5-poängaren. Här kan det kastas om poäng hela vägen till slutet av tävlingen när samtliga Big 3-fiskare landade. Jigga
198 centimeter. Så jävla kung. Upplev 196 centimeter. Sporting 194 centimeter. Böjde 191 centimeter. Giganten 187 centimeter. Jävlar vad jämnt det var! Grattis! Tvåa vi. Grattis Pågar, Fy grattis! fan vad gött. 196. Den har vi Och vi i säger fan byggnaden. grattis för oss själva alltså. Ja men vad fan vänder du på skiten så vi rätt enkelt. Ja. Kolla in nästa vecka. För då jäklar är vi ett nytt vatten. Ja. Ett hemligt vatten. Ja, och då ska vi fortsätta. Men då är det inte tvåa. Nej, Då är det number one. Ja, men det här är spännande. Vi ses nästa vecka. Bra jobbat. Bra jobbat. Du som tog på det trea. Ja, men det är för fan. Stort tack för att ni tittar på Abborrfemman 2022, slaget om Norrland. Prenumerera gärna på YouTube-kanalen och följ Tackle Shop Productions på Facebook och Instagram. Vi ses i nästa vecka när dag 2 ska inledas. Ready for the race.